Hej! Idag vill jag ha en genomgång om klassdiagram. Nästa uppgift ni ska göra så ska ni göra ett klassdiagram. Och den stora frågan är, vad är ett klassdiagram kanske? Har ni sett några klassdiagram förut? Nej? Jag vet inte om jag kanske har skrivit om det här. Ja, titta. Det används till att visa vilka klasser man har i sitt projekt. Och visa vilka relationer de har till varandra. Och med ett klassdiagram så planerar man klasserna och relationerna innan man börjar koda. Det är egentligen, nu har jag bara skrivit den ena användningen till klassdiagram. Den andra användningen är också att man har det för att visa andra programmerare i sitt projekt. Vad man har för klasser och vilka relationer de har till varandra. Och rätt ofta på ett företag man jobbar som programmerare eller så här, så kan man lösa kanske problem på lite olika sätt. Så att beroende på hur man löser ett problem eller man löser sitt program, hur det ska fungera, så kanske man bygger lite olika klasser, eller vad klasserna har lite olika relationer. Ska man använda arv eller ska man använda att de är objekt inne i en klass? Hur ska man ha för relationer till varandra och så vidare? Det kan se lite olika ut även om det är samma problem som man försöker lösa med sin kod. Och det här kallas för programmets arkitektur. Hur programmet är uppbyggt. Hur sitter klasserna ihop? Vad har de för relationer till varandra? Och det kan man behöva liksom... Kanske diskutera lite grann i sin grupp. Så här, vad ska vi ha? Hur ska vi lösa det här problemet? Eller vad har du för arkitektur? Hur har du byggt klassstrukturen i ditt problem som du har löst? Eller? Så. Och då kan det vara bra att ha ett klassdiagram och visa upp det med. Och det kan också vara bra att veta hur man ritar klassdiagram. För det kan vara lättare att få andra att förstå hur man vill förklara sin struktur eller sin liksom, lösning på ett problem. Genom att bara rita klasserna. Så här är klasserna. De har den här relationen till varandra och så vidare. Ja. Yeah. Så ni behöver förstå hur man kan läsa ett klassdiagram. Och hur ni kan rita egna klassdiagram. Ja. Yeah. Så här ritar man en klass. Det är en fyrkant. Med tre delar. I den översta delen där skriver man klassens namn. Vad den heter. Och i den mellersta delen där skriver man attribut. Och vad menas med attribut? Jo, det är hur är objekten av den här klassen. Så till exempel, om klassen är djur, så är attributen vad är det för ras på djur, eller vad är det för art på djuret kanske, eller vad är det för vad har den för jag vet inte, hur snabb är den? Vad har den för färg? Hur hungrig är den? Jag beror på vad man bygger för sorts spel. Eller för sorts program förstås. Men det är som, vad är det som beskriver hur den är? Och då, ni kan ju lite krasst tänka er attribut som de variabler eller objekt som finns i klassen. Ja? I den sista delen så skriver ni de metoder som klassen har. Och vad är metoder för något? Det är vad objekt av den här klassen kan göra för någonting. Så att om vi har exemplet djur igen, så är det den kan springa, den kan äta, den kan jag vet inte, hitta hem igen, någonting, okej? Okay? Olika saker som den kan göra. Och här kan ni då tänka er att det här kan ni skriva de funktioner som finns i klassen. Yeah. Och när ni då ska skriva dit de här attributen och metoderna, så skriv inte sånt som är liksom... Skriv bara det som är relevant för att visa i klassdiagrammet. Vad är relevant? Ja, bra fråga. Vad är det som är relevant? Det som är, man kanske till exempel vad som inte skulle kunna vara relevant är om man har en,
Man har en metod som hämtar ett objekt in i klassen. Det är bara en teknisk sak som man har gjort för att lösa ett visst liten grej. Men det känns inte relevant för att beskriva vad som egentligen klassen finns till för. Och vad den har för relation till andra klasser. Förstår ni då? Okej. Till exempel, ja, här har vi... Ja, jag hade skrivit djurexemplet där i. Ja, men som jag sa då. Attributen, den har ett namn, den har ljud, den har energi. Kanske då, om vi har ett spel med det finns en massa djur i. Men den kan sova. Och då kanske man vill ange en sovplats den kan sova i ett argument. Det kan låta. Jag vet inte. Jag bara hittade på något när jag gjorde den där. Så ritar man klassen. Men varje klass... klasserna har relationer till varandra också. Och relationen binder objekten till varandra. Till exempel så här. Vi hade metoden sova. Och då kunde man ange en sovplats som den skulle sova på. Helt plötsligt så har faktiskt klassen djur en relation till klassen sovplats. Det är en annan klass i spelet som heter sovplats. Och sova, med den här funktionen sova så ska man då kunna ange vart den ska sova någonstans. Så att, det kan man rita ut det genom att man drar ett streck mellan klasserna. Och så kan man skriva en specifikation på vilket sätt har de en relation till varandra. Yes? En relation. Sen ska vi prata om det som kallas för aggregat. Aggregat är när objekt har objekt som medlemmar. Det låter komplicerat kanske. Men det är inte så komplicerat. Ni tänker det här till exempel. Ljud där. Det är inte en vanlig variabel. Det är inte en int eller en float eller en string. Det är ett objekt av en annan klass. Ett ljudklass. Och den har ett ljud. I sig. Det här, varje djur har ett ljud som den ska göra i spelet. Och då kan man rita ut det med en liten sån där diamant. Det betyder aggregat. Vilket egentligen man kan säga är att djur har ett ljud. Den har ett ljud. Yes. Även att man kan också tänka sig att... jag går inte in på det. Den har ett ljud. Aggregat. Det är en viktig symbol. Mm. Ja, jag flyttade ljudet åt sidan där lite grann. Och sen så hittar jag på här. När det finns fler sorter av en klass. Vi har pratat om arv förra uppgiften, eller hur? Då ritar man ut det med en triangel. Det betyder arv. Så här har vi flera olika sorters djur. Vi har hundar, vi har katter, vi har möss. Ja. Yeah. Och hunden, den ärver då namn, ljud och energi, sova och låta. Precis som alla andra kommer ärva det. Men förutom det så har den en funktion som heter lyssna. Jag undrar om inte jag använder den för exemplet också. Katten, den kan jaga en mus. Och musen, den kan tugga sönder saker. Okej. Okay. I vårat spel. Katten får ju naturligtvis också relationen till musen. Att den kan jaga den. Så du kanske ska rita ut det. Arv. Ritar man med trianglar. Ja. Yeah. Så vi har klassen. Den är fyrkantig. Fyrkanter med tre delar. Relationerna är streck emellan. Och sen har vi aggregat. Och så har vi arv. Där är de. Ja. Yeah. Så de här, med de här. Hur många symboler är det? 1, 2, 4 stycken. Har ni grunderna för att kunna göra ett enkelt klassdiagram. Sen finns det många fler symboler. Och många fler aspekter av de här symbolerna. Man kan tänkas vilja ha. Men ni behöver bara grunderna nu när ni ska göra det på gymnasiet. Yes. Så jag tänker nu
Precis. Nu är det dags för er att rita era egna diagram. Så att nästa lektion kan ni sitta och kanske spendera och rita ett diagram till någonting. Och då föreslår jag att ni går in på en hemsida som heter draw.io. Har ni sett den? Ja, det var där ni gjorde flödesscheman. Ja. Lektionen är slut. Nej, det är för tid. Draw.io. Whatever. Jag bara väljer något. Ja, men här är jag inne. Okej. Okay. I den här på vänster sida så kan ni bläddra ner till den som heter UML. UML är också... Jag kommer inte ihåg vad det är förkortning för. Men i alla fall, det är en samling olika diagram man kan använda sig av. Så här, klassdiagram, flödesscheman och så vidare. Men rätt ofta när folk säger rita ett UML, så menar de att rita ett klassdiagram just. För att det har blivit så pass vanligt att man behöver kunna, och att man gör, att man ritar klassdiagram till sina projekt. Så att under UML, här fliken, så finns lite grejer. Här har ni till exempel en klass. Ja. Yeah. Och finns det lite färdiga, konstiga saker. Jag gillar att faktiskt bara använda de här standardsymbolerna här uppe. Här har vi aggregat. Fast jag kanske vill göra den lite mindre. Ser den där. Ja, yeah. Och så vidare. Så det borde ni kunna bygga ett klassdiagram. Och nu den här första uppgiften ni ska göra nu. Det är bara liksom att testa och laborera lite med de här. Vad ska man säga? Symbolerna. Så testa att göra ett klassdiagram som ni bara hittar på någonting. Okej. Okay? Något enkelt klassdiagram för något spel som ni bara tänker er i huvudet. Som ni bara hittar på. Okej. Okay? Men sen. Efter den här uppgiften så vill jag att ni gör klassdiagram. På era uppgifter. Till den kod ni gör. Så förutom att ni ska lämna in kod till uppgifterna framöver, så ska ni också lämna in klassdiagram. Det ingår. Ja. Yeah. Så det var det. Så att, då har ni lite att tänka på. Så lycka till med att göra era klassdiagram. Tack så mycket för att ni lyssnade.